Herregud vad punktliga ni är. Det står i mitt program här att vi säger att vi ska starta 11.30. Det betyder att alla är på plats 11.35. Men ni fintar mig fullständigt. Helt magiskt, vilket gäng ni är. Rullar vi, Björn? Hej internet där ute, då kör vi igång igen efter den här korta lilla pausen. Jag påminner igen om att inte glömma bort att tagga och twittra och instagramma och ha er så att vi kan följa upp det här sen och fånga upp alla frågor. Vi ska prata lite Wikipedia. Vi gör en övergång från Creative Commons där Kristina Alexandersson så förtjänstfullt nämnde den licensen som Wikipedia använder. Och Wikipedia är ju lite grann kronan idag i det här verket som handlar om kunskapsöverföring och den nya delarkulturen. Och en gång i tiden när vi skulle dela kunskap med varandra så var det ju det här vi använde. Kommer ni ihåg det? Nationalencyklopedin. Inget ont om Nationalencyklopedin som företag. Det är ett alldeles glimrande företag idag. Men om vi tittar på den positionen som just uppslagsverket hade så är det ju någonting som har hänt, eller hur? Vi vet ju allihopa, det har ersatts av det här. Nationalencyklopedin försökte ju digitalisera sig. Man gick till CD-ROM-skiva, man gick till online-tjänst. Men man kom liksom bara så långt i den här resan att gå från en analog produkt till en digital produkt. Och så kom Wikipedia från andra hållet och omdefinierade vad ett uppslagsverk egentligen är. Och jag ska inte hålla någon lektion om Wikipedia, det ska Lennart Gullbrandsson göra alldeles strax. Däremot ska jag försöka ge fyra lärdomar som vi som stad försöker ta till oss när vi tittar på vad det är som gör att Wikipedia funkar där Nationalencyklopedin inte funkade. Och det första, det handlar om en väldigt grundläggande fundamenta egentligen i Wikipedia som kallas för Wisdom of Crowds. Eller som, det finns en bok som heter Wisdom of Crowds och vi har valt att applicera den på Wikipedia när vi försöker tänka staden som en plattform. Och det handlar om det här att den gamla devisen om att ju fler kockar desto sämre soppa, den stämmer helt enkelt inte när det gäller kunskap. När vi kan dela fritt utifrån vissa förutsättningar så kan alla vara med och bidra istället. Och det betyder att för oss som stad, när vi pratar om mänskliga resurser och stadens kapacitet, så pratar inte vi om lite drygt 9000 anställda, utan vi pratar om 137 000 invånare. Vi pratar om alla de tusentals företagen som verkar i staden. Allt det som civilsamhället kan bidra med. För vi vill att alla ska vara med och skapa. Så vi behöver en fundamenta och det tror vi finns i staden. Vi tror att man i en stad känner en samhörighet. Om vi tittar tillbaka på hur städerna grundades en gång i tiden så finns det en logik i det. Det andra som vi har snappat upp ifrån Wikipedia, det är idén om att ha en stark och tydlig vision. Så här säger Wikipedia: imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. That's our commitment. Den är klockren. Tredje gången jag läste den så kunde jag den utantill. Och den är också så här lite snyggt craftad, va? För den sista meningen här, that's our commitment. Om vi köper in på det så ligger det också underförstått så här, okej, vad ska jag göra då? What's my commitment? Vad är mitt åtagande i det här? Och precis så vill vi att Helsingborg 2035 ska kännas. Att det ska vara en möjliggörande vision, men samtidigt lite utmanande, som hela tiden pekar tillbaka på dig. Okej, om du köper det här, om du tycker det är bra med den skapande, globala, balanserade, gemensamma, pulserande staden, vad ska du göra då för att åstadkomma det? Det tredje som vi försöker plocka upp ifrån Wikipedia, det är ju den här fantastiska tekniska plattformen som de har skapat. Och i Wikipedias fall så är det en teknisk plattform, men också en filosofi. MediaWiki heter ju den tekniska plattformen. Som ni alla känner igen, det är den här. Ibland häcklas den för att den ser stenålder ut, men shit vad den fungerar bra. Och det som är intressant är ju då naturligtvis att alla kan redigera. Du behöver inte ens ha ett konto för att du ska kunna bidra. Överför det till tanken på staden. Men det är inte bara det som gör att det funkar, utan det är också möjligheten att ha en metadiskussion. Det är klart att varenda artikel i Nationalencyklopedin hade man en diskussion om. Vilken fakta ska den här artikeln innehålla? Ska den skrivas på det här sättet eller på något annat sätt? Vilken vinkel ska vi ha? Den diskussionen fördes där också. Men på Wikipedia så är den öppen. Den är transparent. Den sker så att alla som känner sig besjälade av den här frågan kan vara med och diskutera. Och det är helt unikt. Men unikt är också att det finns en genomgående transparens. Du kan gå in på vilken artikel som helst på Wikipedia och se exakt hur den har vuxit fram hela vägen tillbaka till den första redigeringen som gjordes. Tänk om vi hade kunnat vara lika öppna och transparenta i staden. Egentligen är vi ju det för att vi lyder under offentlighetsprincipen. Men hur tillämpar vi det? Är förmodligen inte lika bra som Wikipedia gör. Där finns oerhörda lärdomar.
Och det fjärde som vi gillar med Wikipedia, det är ju öppenheten, den totala öppenheten. Det handlar inte bara om Creative Commons, utan det handlar om en teknisk öppenhet också. Som möjliggör sådana här fantastiska saker. Det finns en amerikansk tjänst som heter If This Then That, där jag egentligen kan programmera utan att programmera. Och jag kan tala om för den här amerikanska tjänsten att titta på den här sidan på svenska Wikipedia, och varje gång någon gör en uppdatering på den sidan så ska du skicka ett sms till mig. Förstår ni hur öppet det här är och hur man kan bygga tjänster och sammanhang på det här? Så om vi kokar ihop det här så säger vi att Wikipedia lär oss om stad att vi ska bygga på en mänsklig drivkraft, vi ska ha en tydlig vision, vi ska tänka plattform hela vägen igenom och vi ska vara så vidöppna som vi överhuvudtaget kan vara. Och jag vet inte om Lennart kommer hålla med mig om de här fyra bärande principerna. Det är mycket möjligt att de är helt off. Men för oss som stad så fungerar de i alla fall när vi försöker se vad vi kan göra. Och då fungerar det också att börja ställa sig den här frågan. Hur länge kommer staden kanske inte överleva? Men hur länge kommer Helsingborg att vara relevant? Så relevant som vi skulle kunna vara. Om vi fungerar mer som Nationalencyklopedin än som Wikipedia. Är ni med på hur jag tänker? Tror ni att det här är en bra drivkraft att springa runt i staden och försöka trumma in? Ja, men det är det. Jag lovar det funkar. Men nu ska vi faktiskt göra en liten segway här och vi ska lyssna mer på hur Wikipedia faktiskt fungerar, vilka utmaningar de ser. Så jag vill be er att ni applåderar upp Lennart Gullbrandsson på scenen. Välkommen upp! Och nu ska jag bara greja lite grann med presentationen här, Lennart. Ska vi se, den ska vi göra så med. Och så ska vi se, var har vi din pdf någonstans? Det är knepet med folk som kommer med sådana här öppna pdf-format. Och sånt. Så va? Och så gör vi så. Perfekt. Och så har du en klicker där. Ja, tack. Du får introducera dig själv lite mer också, Lennart. Ja, jag har skrivit på Wikipedia sedan 2005 ungefär. Så det var innan det var coolt som jag började med det. Jag tänkte inte berätta så himla mycket om mig eftersom jag har ganska lite tid på mig, utan jag tänkte prata mer om Wikipedia. Den första saken som jag tänkte säga är att, som Jocke berättade här, det går bra för oss. Från början var folk kritiska, men vi har fruktansvärt många artiklar. De blir allt bättre, folk börjar respektera dem mer. Sen har vi folk som de här. Mannen till höger där har gjort över 12 miljoner redigeringar på Wikipedia med hjälp av ett automatiserat program. Han har visserligen lite datavana sådär, men han är inte något geni på något sätt. Men han har skapat flera miljoner artiklar med hjälp av att använda öppen data. Mannen till vänster har varit med och skapat program för att ladda upp bilder i flera hundratusen bilder på Wikipedia som vem som helst kan använda. Och det här är ju klockrent, alltså när man vill använda Wikipedia så är det bra att de här personerna finns. Sverker som står till höger, han ser det här som ett demokratiprojekt det han håller på med. Han sysslar nämligen med just nu så sysslar jag med ett projekt att skapa artiklar om alla världens ställen på hela jorden. Och det tråkiga är att artiklarna tenderar vanligtvis, när vanliga wikipedianer skriver, så tenderar de att handla om platser i norra Europa och USA. Det är för att det är där folk, de som är inne på Wikipedia, bor. Så det är lite av möjligheten, men det är också lite av problemet där man kan använda öppen data för att lösa problemet. Men vi har också den här mannen i mitten som heter Kalle Eklund, som bara för några dagar sedan fick förtjänstmedaljen av Riksantikvarieämbetet för sitt arbete med kulturarv. Han är med och digitaliserar kulturarv och ser till att hembygds information finns på Wikipedia, men även kommer ut till de som faktiskt använder det. Jag vet att Jocke är lite skeptisk till QR-koder, jag är själv kluven, men Kalle använder QR-koder som ett enkelt sätt för turister att kunna få tag på information om Hedemora när de råkar vara där. Och för det fick han då förtjänstmedaljen. Tycker jag är väl värt det. Så. Men det här är när vi i Wikimedia Sverige var med på bokmässan i år. Det har vi varit ända sedan 2007, har vi varit med varje år. Det har sett lite olika ut.
En sak som nästan alltid händer på bokmässan, som är början lite grann på en problembeskrivning här, det är en konversation som jag haft många gånger med folk som kommer och pratar. Och konversationen, den går att sammanfatta så här. Vi ställer frågan, hej, visste de att man kan redigera på Wikipedia? Och då ser de lite trött, ja det vet jag. Så, ja. Och då ställer vi följdfrågan, men har du redigerat? Och då ser de alldeles förvånade, nej det visste jag inte att jag kunde göra. Jag förstår inte riktigt den kognitiva dissonansen där. För det är alltid någon annan liksom som redigerar på något sätt på Wikipedia. Och det här är lite grann ett problem. Och jag ska säga vad problemet ligger framför allt. Nämligen här. De som redigerar på Wikipedia är huvudsakligen män. Och det här orsakar problem när det gäller vilka artiklar som finns och hur artiklarna ser ut. Och det här är någonting som vi försöker göra någonting åt. Men för att förstå, för att veta vad man ska göra åt ett problem, så är det bra att veta varför ser det ut så här. Och då kan vi ställa oss frågan, ja, hur har det kommit sig att det har blivit så här? Och vi har gjort lite enkäter och det närmaste, alltså de som inte börjar skriva på Wikipedia, de är mycket svårare att ställa frågor till. Så vi ställer frågor till de som faktiskt har redigerat på Wikipedia men har slutat av olika orsaker. Så det här är orsakerna till att folk slutar att skriva på Wikipedia. Och den stora frågan är, de har inte tid. Men det här med att ha tid handlar ju om prioriteringar, eller hur? Så vi försöker göra det roligare att redigera på Wikipedia. Och det gör vi genom att det som har nämnts tidigare, både i keynote-speaken här tidigare, men också här på scen, nämligen vi försöker att se till att träffas. För träffar man någon så är det mycket lättare och roligare och sätta igång. Så vi har skrivstugor. Och det här är en skrivstuga som ägde rum i Göteborg för ett tag sedan. Vi har de här varje vecka, så sitter vi och skriver i artiklar på Wikipedia. Vi har valt ett ämne, litteratur. För ämnet litteratur är ett ämne som många kvinnor är intresserade av. Men vi har också gjort så att de män som kommer till skrivstugan är självklart välkomna. Men under förutsättning att de skriver om kvinnor. Och vi har snart kommit upp i 100 skrivstugor. För vi har hållit dem varje vecka nu i snart 2 år här. Vi har skapat 15 rekommenderade artiklar varav, och plus en utmärkt artikel. Så det här har fått ett stort genomslag på Wikipedia. Det här har blivit rapporterat om i media och det här är någonting som folk har visat intresse för. Och ni får jättegärna kontakta mig efteråt om ni är intresserade av att veta hur man ska göra för att få igång såna här saker. En ytterligare sak att veta, det kostar nästan ingenting. Lite fika är allt som krävs för att de här människorna ska skapa Wikipedia-artiklar. Så, tack så hemskt mycket för mig. Nu får ni fundera på vilka frågor ni har till Lennart, men jag har en fråga först. Ja. Ni har inte funderat på att köra en skrivarstuga på en buss till Ullared? Ja. När jag satt här förut så fick jag den idén, men inte förrän dess. Nej, men det är väl bra, då har du också fått precis, någonting med det här. Oh ja. Men det du beskriver här, det här med att man identifierar problem i den digitala världen och så vänder man sig ut i den fysiska för att försöka lösa dem. Det är ju ett av skälen till att jag tycker det är så roligt att jobba i en stad. Vi har ju faktiskt folk samlade på plats och kan göra den här sortens aktiviteter. Jobbar Wikipedia dedikerat med städer på något vis också? Lokala skrivarstudier och stugor. Ja, någorlunda. Den som vet mest om det här är Sara Mitchell som finns någonstans. Där har vi Sara. Tack så mycket. Catchbox. Så kom gärna fram efteråt. Så. Skicka catchboxen till Sara så får hon säga någonting klokt. Sara, fånga! Ja, precis. Frågan är satsningar i städer. Yes. Yes. Vi har satsat in, jag är från Wikimedia Sverige då, hej. I en del olika städer då, men bland annat det som Lennart säger är ju också lokala träffar på orten, men att man såklart ämnesmässigt kan satsa på sin lokal historia eller så. Och Göteborg gör bra saker. Vi träffas varannan vecka i Stockholm, Medborgarplatsen.
kan du få veta mig. Men också Umeå har ju också varit Umepediastad, alltså Wikipediastad under, samtidigt som det var kulturhuvudstad. Grymt. Där vi gjorde massa bra saker. Och sen är ni så generösa, vi censurerar inte fast du står och pratar om Göteborg och Stockholm och Umeå och sånt, utan det finns fler städer i Sverige än Helsingborg. Det känns som det finns hopp för Helsingborg att det kan bli mycket där också. Vi har saker kvar att göra, det är underbart. Ja. Har vi några frågor utifrån publiken innan vi släpper av Lennart? Kommer catchboxen flygande igen? Okej, okay. Har vi några frågor på Twitter? Matilda, har du dykt upp någonting? Ja, det var en fråga om hur Helsingborg får med stadens jurister på den här förändringen. Har vi inte varit inne på det? Nej, men då kan jag väl svara på den då. Ja, det är naturligtvis en resa. Vänta, en applåd för Lennart. Ja, tack. Tack. Allting vi gör hela tiden är resor. Och det är ju klart att en av de resorna handlar ju om juridiken. Jag tror att vi är nog på god väg egentligen att komma framåt där också, i med att vi har börjat med att göra. Vi har också börjat med att försöka ha ett lite annorlunda förhållningssätt till juridiken. Där vi inte alltid går och frågar om det är möjligt, utan vi gör först, och i de fall vi stöter på patrull så säger vi okej, men hur borde vi gjort istället då? Så att man inte bara kan nöja sig med ett nej på det viset. Men sen som sagt, vi jobbar mycket väl tillsammans med dem idag, och det är ett grundläggande knepet alltid när man upplever att det finns motstånd på något område, oavsett om det är politik eller det är höga chefer eller det är mellanchefer eller det är jurister. Det är att försöka få med dem mycket tidigare i processen. Om man får med dem mycket tidigare i processen så känner de sig också beskälade av det. Och då blir det mycket svårare att komma i efterhand och säga nej. Vi har pratat lite grann om Wikipedia nu. Vi har pratat om hur vi försöker se staden som en plattform. Hur vi försöker skapa möjliggörande i staden. Ett av de sätten som vi arbetar på ska vi nu få lyssna på Linda igen. Jag bjuder upp Linda Fastén upp på scenen. Ge henne en applåd. Då ska du prata lite grann om Visionsfonden nu, va? Ja. Och då ska vi starta den till dig. Så. Bra. Klick. Ja. Helsingborg 2035. Och vi pratar ju om det. Jag är en vision i all ära. Men hur får man saker och ting att hända? För det är ju det som vi vill. Vi vill att saker och ting ska hända idag i riktning mot en vision, i det här fallet Helsingborg 2035. Och för ungefär drygt ett år sedan så tänkte vi så här i Helsingborg. Okej, vad kan vi göra, alltså möjliggöra för andra i staden, invånare i staden eller vilka som helst i Sverige, i världen, som har en bra idé som de vill förverkliga? Vad kan vi göra då? Vi startade då Visionsfonden, som är helt till för idéer som utvecklar Helsingborg i riktning mot vår vision. Det finns ett antal kriterier för det här. Bland annat att det ska vara nyskapande, att det ska vara emot vår vision, att det ska vara till nytta för invånarna i Helsingborg. Men den som har den här idén och som söker till Visionsfonden kan alltså vara från någon helt annanstans i Sverige och i världen. Och för drygt år sedan så startade vi, visste inte riktigt hur det här skulle vara. Vi provar oss fram, tänkte vi. Och hur gick det då? Ja, under de första månaderna så försökte vi nå ut naturligtvis till olika grupper att den här möjligheten finns. Har en idé, sök till Visionsfonden på en tjänst på vår sajt. Och vi visste inte riktigt hur det här skulle tas emot. Så efter 3 månader så hade vi det här svaret. Alltså ungefär 100 ansökningar på 3 månader. Mycket eller lite, ja, vi var i alla fall överrumplade över den här mängden på den här korta tiden och med de förutsättningar som vi hade. Och det är ju faktiskt fantastiskt att det skedde och vi tog hand om de här. Men det var inte kanske endast den känslan, utan snarare så här också. Vad gör man med 100 bra idéer i Helsingborg helt plötsligt? Hur kan vi möjliggöra detta? Det har varit en process vi har testat och jag ska ge er några exempel på vad är det för några projekt som har fått pengar i Helsingborg då? Det här skrivarläger, vi har någon som vill starta att renovera cyklar och också skänka dem till andra delar av världen. En mötesplats som heter Kulturhotellet där olika kreatörer kan samlas. Vi har en nykter after work för alla som vill dansa utan alkohol.
Vi har en teater som handlar om hållbarhet. Som togs, och manuset till den här teatern togs fram via nätet, via chatt, Indonesien och Sverige. Det här är bara några av de exempel som dök upp här i, när man fick chansen att skicka in om att förverkliga sin idé. Så det här är ett sätt som en stad kan agera för att faktiskt möjliggöra att saker och ting sker idag. Och alla de här sakerna är ju individer som har tolkat det här, tycker jag, hade varit en bra sak för att ta kliv i rätt riktning mot visionens riktning. Och det är så vi behöver göra. Agera som en plattform och möjliggöra. Så jag stannar där. Om det är några som har några frågor eller vill skicka in, så gör gärna det. För det är ganska mycket att prata om när det gäller Visionsfonden. Jag har en fråga innan vi släpper dig. Vad är utmaningarna med detta då? Det låter ju som världens enklaste sak. Man kastar på lite pengar och så har man en liten grupp som sitter och cherrypickar bra saker. Ja. Säg så här att vi kan ju bli bättre, precis som alla kan bli bättre på de saker man gör. Vad vi behöver tänka på som stad är, hur kan vi hjälpa till att få de här idéerna att hamna i Visionsfonden? Och ibland är det ju så att någon kanske har suttit i flera år och den här idén är så himla bra. Nu ska jag liksom skicka in den här, och så sitter man flera timmar kanske och liksom formulerar den här idén. Och så skickar man in och så har man av olika anledningar inte riktigt då greppat vad är Visionsfonden för någonting. Och så då kanske man skulle få ett avslag. Och då kanske man har tappat mycket av den här kraften som finns i det här. För det är ju så, vi har oftast inte en bra idé, vi har många idéer. Och för oss handlar det nu också om att stötta olika typer av forum där vi då hjälper till i detta. Hjälper till, hur kan den här idén bli ännu bättre? Föra samman olika personer med olika ingångar i detta. Så det är någonting som vi ser nu, att inte bara släppa om det inte skulle vara just för Visionsfonden den här idén, utan hur kan vi då se till att den idén med en twist eller andra idéer kan bli verklighet. Nu tangerar du någonting som är nästa steg här lite grann. Kan du berätta någonting om hur man funderar på att expandera Visionsfonden till någonting mer? Ja, vad kan man säga så här, att jag tror att om man nu pratar om mellanrum och hur kan man agera som en plattform, med staden som en plattform, så handlar det också om att föra samman resurser på olika sätt. Det vill säga att om du är duktig på någonting och någon annan är duktig på något annat, hur kan vi ha en forum, plattform, sajt, kalla vad du vill, där man då kan få utbyte av detta? Eller om man helt enkelt kan slänga upp idéer på ett forum och se till då att det här kan plockas upp av olika personer. Lite crowdsourcing tankar. Precis. Något annat? Om man spinner vidare på det så kan man ju se också att vi har ju massor med resurser i staden, till exempel, låt säga lokaler. Många föreningar eller privatpersoner är på jakt efter en lokal för att göra någonting. Vi har ju en fantastisk utbud av det. Hur kan vi då tillgängliggöra det på ett bra sätt, så att om jag behöver en lokal och det finns en privatperson som behöver den, hur kan vi då föra samman det? Så det är de tankarna, men just utifrån staden som plattform så gäller det. Och det finns alla möjligheter att göra det, och vi gör det redan idag. Säger Twitter och internet någonting? Eller de är helt förstummade? De är nog helt förstummade. Ja, men så bra. Då säger vi så här, Linda. Vill man läsa mer om detta så har vi hashtaggen HBG2035. Men vi har också en sajt som heter Helsingborg2035.se där man kan läsa jättemycket om Visionsfonden. Tusen tack. Klapp, klapp. Tack. Nu ska jag lägga på nästa presentation här. Och sen så ska jag välkomna min kära co-host upp på scenen. Annika, take it away. Tänk på det här vi pratat om allting. Det börjar egentligen i skolan, eller hur? Är det där det börjar allting? Där det kan både gå åt rätt håll och åt fel håll. Va? Är du med mig? Så kan man väl säga. Det kan man väl göra. För att, vi håller på en hel del med spel. Jag tänker på det här med det man hela tiden sysslar med. Ni spelar spel, eller hur? Va? Ja, det gör ni. Det är ingen som förnekar det längre, va? Det spelutvecklarna hela tiden jobbar med är att hitta det man kallar för flow i spelvärlden. Som man kan använda i andra områden också. Att the sweet spot, där det är lagom utmanande. Lagom svårt, men inte för lätt. Så fort det är för lätt så tröttnar vi. När det är för svårt så mår vi lite dåligt. Utan vi vill ligga där på den här sweet spoten precis hela tiden. Kan man få sina medarbetare att vara där, familjen, allting. Det är ett underbart ställe när vi har flow. Det händer inte så ofta i livet. Kruxet i skolorna är ju att du sitter med 20-30 olika individer som alla är på olika nivåer. Det är där mycket fallerar. Hur håller man en hel klass på sweet spot? Så jag tänker bjuda upp Hamid Yassin, som är första lärare på Wieselgrenska skolan i Helsingborg, för att prata om det flippade klassrummet. Tack. Take it away. Tack så mycket.
Jag vill bara trycka. Hej, Hamid Yassin, kommer från Irak 2001 till Sverige. Har jobbat som lärare i matte och NO, fysik och tekniklärare i Helsingborg redan 2006. Vi möter elever, vi möter olika elever med olika behov och olika förutsättningar. De har olika svårigheter. En del av elever har brist på ämneskunskaper, en del av elever har brist på svenska språk, och det är många som är nyanlända elever. Samt har vi en del av elever som har brist på ämnesspecifika språk. Och då är det min uppgift eller mitt uppdrag att variera och anpassa min undervisningssätt för att alla elever ska få det stöd och hjälp som de behöver för att lyckas på sitt lärande, gå vidare. Detta sättet har vi med hjälp av en kollega som är Mattias, fick jag, eller lyckades jag, att hitta ett sätt som heter Flippad klassrum. Och det började jag 2012 när jag hade en klass med många flerspråkiga elever där jag jobbar på Visselgrenskolan. Visselgrenskolan är en mångkulturell skola, kan vi säga. Den klassen hade jag 2012 med låg kunskapsnivå och låg. Det är många som inte uppnår målet. Hur ska jag göra för att de ska lyckas? Då måste jag hitta ett sätt för att kunna hjälpa dem. Och det är ett sätt som är flippat klassrummet. Flippat klassrummet är att jag ska använda digital verktyg. Jag kan trycka på den stället kanske. Vad är flippa klassrummet? Flippa klassrummet är att använda digitala verktyg med hjälp av internet, YouTube och så vidare för att eleverna ska få genomgången, inte hos mig i klassrummet utan där hemma, där eleven sitter vid datorn ofta. På detta sätt kan eleven komma till klassrummet och vara förberedd och bra grunden om ämnet innan vi sätter igång i klassrummet. Och så det handlar både om tid och andra svårigheter, så det är inte bara språket, det är andra elever som har också andra svårigheter. Så fort. Varför flippa klassrummet? Jo, och vad vinner vi, vad är fördelar med den här flippa klassrummet är att vi har en del av eleven som är, handlar om tiden, så många elever som missar också lektioner. Hur kan de ersätta, hur kan jag ersätta den här tiden för att de ska få det hjälp? Andra också att om eleven har jobbat hemma så har jag tid att jobba med laborativt arbete i skolan. Samtidigt vissa elever har behöver mer hjälp, och även inte bara de som är svaga, även de som är duktiga. Så hinner vi gå med fördjupning in i klassrummet med olika moment. På detta sätt hinner jag hjälpa både de som är svaga och de som är duktiga. Språksvårighet har vi en stor del av eleven bara har brist på svenska. Och det är en del också dyslexi och så vidare. Så de som har språksvårighet kan de sitta och lyssna på filmer. Eleven som missar lektioner, någon var sjuk och så vidare. Eleven som har koncentrationssvårighet, så kan inte behöva sitta i lugn och kolla på filmen, kolla på lektionen eller på genomgång innan de kommer till klassrummet. Eleven som vill eller behöver kolla på samma exempel flera gånger, så eleven kan stanna och spola tillbaka och så vidare. Samtidigt har vi elever som inte kan, men de är blyga, de sitter i klassrummet, de vågar inte fråga om de inte förstår. Då har de möjlighet att sitta och kolla på genomgång flera gånger, så får de det hjälp. Varför ska man göra egna filmer? Det finns många olika, tusen olika filmer i matematik. Om man går på YouTube hittar man olika språk. Men varför ska jag göra mina egna filmer? För att så filmen tar upp exakt det man vill ha med. Så ser jag vad eleverna behöver, vad har de för brist, så tar jag de momenten som de behöver hjälp.
så spelar jag en film och lämnar på YouTube sen på Facebook. Trygghet, vissa elever känner sig trygga när de ser eller lyssnar på Hamid när han spelar en film. Och de lyssnar på sin egen lärare. Utgå från gruppen, vad de behöver, så märker jag att de behöver hjälp med det. Vissa stoff eller vissa moment, då tar jag dem direkt och gör jag filmer, spelar in dem och lämnar på Facebook. Och jag har gjort den. Jag använder smartboard. Jag använder notebook, GeoGebra. Det finns många olika program. Det programmet som jag använder heter Screencast. Sen använder jag YouTube, Facebook och PowerPoint. De här verktyg som jag använder hjälper mig att underlätta mitt arbete. Samtidigt att eleverna ser nytta med det som jag gör. Och de uppskattar det jag gör. Det som är också viktigt, det handlar inte om att lärare bestämmer att jag ska flippa klassrummet. Och det är konsekvensen att lyckas och eleverna uppnår målet. Det är många olika saker som påverkar det. Bland annat att jag som lärare måste kunna övertala dem att detta sättet kommer hjälpa er, då kommer du uppnå målet. För att en stor del av de eleverna har aldrig fått betyg i matematik under några år. Då måste jag som lärare övertala dem att på detta sätt kommer du uppnå målet. Och det har vi gjort än. Resultat av Flippa klassrummet, det är 2012 började jag. Många filmer har jag gjort. I lördags gjorde jag sista lektion och det var nummer 39. Så man behöver inte göra många kanske. Man behöver göra det som behövs. Dessa procentuella delar här hade jag en klass med 27 elever, årskurs 9. I slutet av årskurs 8, i början av årskurs 9 hade inte många som uppnår målet. Det var bara 58% som hade betyg. Och i slutet av årskurs 9 blev de 93% som fick betyg. Och tänkte jag på de 7%, varför kan det inte bli 100%? Jo, för att de två elever som inte fick betyg, det var helt omöjligt att de uppnår målet för att de jobbade på nivå årskurs 4 eller 5. Jag försökte mycket men det blev inte. Jag som lärare vill jag hjälpa dem. Så jag som lärare har alltid kan vi säga svårighet, utmaningar har. Så jag måste lösa den. Hur ska jag lösa den? Jag måste hitta ett rätt sätt. Och detta sätt tycker jag att funkar bra, inte bara på matematik, även på andra ämnen. Så har jag börjat jobba med kemi också. Har jag testat 3 lektioner i kemi årskurs 9. Och den hjälpte mig jättemycket. Så en stor del har den i betyg ämnet. Så att många pratar om matematik. Men ser vi också andra ämnen. Där behöver också hjälp. Var hittar man filmerna? YouTube söker man efter matte med Hamid. Hittar du många olika filmer. Inte många, 39 filmer. Så här kan vi kolla på exempel har vi gjort. Hej. Okay. Idag ska vi fortsätta med ekvationen. Det är genomgång nummer 3. Målet för den här genomgången är att kunna lösa ekvationen som innehåller parentesuttryck. Var kan jag gå till? Där. Vi börjar med exempel 1. 3 plus 2 parentes 5x plus 8 är lika med 4 parentes. 2 minus 3x plus 20 stäng parentes plus 20 minus 2. Ja. Och det är på samma sätt om jag trycker på den andra länken här. Nej. Så ser ni att man kan inte vara duktig på alla digitala verktyg. I fredags hade jag mentorstid och de frågade mig, mina elever. Jag sa att
Jag har aldrig använt internet innan jag kom till Sverige. Så vi hade ingen internet i Irak. Första gången tryckte jag på keyboard, knappar, när jag gick på universitet, det var 1988. Och vi fick använda den en halvtimme, så det är slut. Så kom jag till Sverige, så många olika digitala verktyg. Men jag tycker att jag kan göra en del av den. Lyckas. För att jag skulle bara visa er, den andra filmen har jag tagit på arabiska. Och tar jag exakt samma exempel, samma moment som jag filmar, spelar in på svenska, gör jag exakt samma exempel och samma moment på arabiska. Där nyanlända elever och flerspråk, inte alla bara arabsktalande, kommer de lära sig matematik, så kunskaper, och de lär sig svenska, och de lär sig ämnesspråk. För där när jag pratar på arabiska ser jag också ordet och begreppen som är på svenska. Jag har inget mer. Tack. Matte och Hamid på YouTube. Jag måste säga att jag blir sjukt rörd när du pratar, för att det här handlar liksom, det här handlar om människor, det här handlar om deras framtid, det handlar om vår framtid i Sverige och få med alla på det här tåget. Så vad jag inte fattar är, varför gör inte alla skolor det här? Ja, det är en, kan vi säga, mindre bra sak som jag inte berättat. Det är tid. Det tar lång tid att spela in filmen. Det kan ta upp till 4-5 timmar för mig att fixa en film som tar 4-5 minuter. Så det tar lång tid. Det gör jag på inskolan eller utanför. Så det. Och den här filmerna kan användas också, inte bara innan lektionen. Så att man kan använda också samma material. Så kommer en elev och fråga med den fråga i matte eller kemi, så säger jag, du har egen dator, så du ska lyssna på filmen, nu får du svaret, då måste jag hjälpa andra. Du nämnde också när vi pratade innan att till och med gymnastikläraren har blivit inspirerad av det. Det har blivit lite paff. Jo, det är andra ämneslärare kan använda, eller de har använt. Så det är SO-lärare, idrottslärare, hemkunskaplärare. Så det handlar inte bara om matte eller teoretiska ämnen. Det är andra ämnen också kan använda dem. Och de gör bra, tycker jag. Och det underlättar lärares arbete och elevens också på ett jättebra sätt, tycker jag. Jag tog upp det här på ett klassmöte hos på min dotterskola och frågade, varför gör ni inte det här? Det är fantastiskt, jag känner Hamid. Och det var det så att det är inget rektorbeslut, det är upp till den enskilde pedagogen att besluta om de vill arbeta så här. Så då hoppas jag, om det sitter lite rektorer här idag, att då kan ni väl stötta dem och säga det, att ni gärna vill att de gör det och se till att de kan göra det. För att det funkar, det finns hur mycket statistik och mätningar på det här som möjligt. Det ger de här resultaten från 58-93%. Alltså det är otroliga siffror. Och det handlar om folks liv och det handlar om vår gemensamma framtid. Nu sa jag det en gång till för jag tycker det är så sjukt viktigt. Tack Hamid. Tack. Medan jag byter presentation får jag bara säga två saker också. Ja, men väl. Alltså det första är det här, jag menar, no offense Hamid, men vi märker ju du är ingen teknisk geek liksom så här. Men du har ändå bestämt dig för att använda tekniken för att göra detta. Jag menar, det betyder ju att det finns inga ursäkter för andra att inte göra det. Och det andra är den här sköna pragmatiska hållningen. Om man tittar ut över klassen och konstaterar så här, mångkulturellt, språkproblem, de hänger på internet, de sitter med mobiltelefonerna. Ja, men fan, se inte det som problem och utmaningar, utan vänd det till möjligheter istället, precis som du har gjort. Hamid, vill du kommentera? Det funkar inte. Jo. I lördags när jag lägger filmer på YouTube, sen tar jag länken och lägger på Facebook. Efter 5 minuter skrev en elev, den här som jag väntar på, den här filmen, så märkte jag att jo, de sitter vid datorn, de sitter vid Facebook och spelar och så vidare. Och samtidigt kunde jag att eleven ska använda den tiden till ämnes, skolans ämne istället, att bara sitta och spela. Ja, det är så bra. Men det är en sak man tar med sig hela tiden, det är att om man vill att någon ska göra någonting så måste man börja med att möta dem där de är. Annars funkar det inte. Ja. Ska vi nu till Linda ska upp? Ja. Linda Fastén, lite mer kring vår vision och alltihopa hänger ihop. Det finns ju liksom ett högre plan bakom allting. Mm.
Just det. Och som en följetong här, hur jobbar vi inom Helsingborgs stad? Helsingborgs stad har ungefär 9000 medarbetare. Och jag tänkte ge några exempel på, det här var ett lysande exempel på det, men det finns ju fler också. Vad gör vi för att liksom utmana med tekniken som är internets hjälp? Och precis som Annika sa här så är det ju ständigt närvarande, det är ingenting som vi glömmer bort, utan vi blir påminna om det här hela tiden. Hur kan vi agera internet först? Och i det så är det ju också en fråga om mindset. Och i Helsingborg så har vi jobbat med det ett bra tag nu här. Det handlar om att verkligen omfamna möjligheterna med internet, digitaliseringen. Men också en hel del andra saker om vi nu faktiskt menar allvar med att förändra oss i riktning mot vår vision. Att vi kan inte göra allting på samma sätt, utan vi behöver tänka nytt ibland. Vi behöver förändra vissa saker. Vissa saker behöver helt sluta göra. Och då behövs en del saker som ligger i hur vi tänker, vårt beteende och vårt agerande. En sak som vi har gjort är att samla alla våra medarbetare. Och med egentligen visa hur går vi från, alltså egentligen vända på perspektivet, hur går från vision till verkligheten? Starta i verkligheten, vad gör vi idag som är goda exempel på steg i rätt riktning? Och när vi samlade alla våra medarbetare så hade vi naturligtvis en hel del saker där. Vi hade samlats på Helsingborg Arena och använde vårt fria wifi och en app för att ta del av allting vi visade upp på den här mässan. För att nämna ett exempel. Vi samlar också våra chefer som är budbärare, ambassadörer för att också kunna jobba med de här frågorna ute på arbetsplatserna. Och en sak som vi gjorde på senaste chefsdagen var att fundera över vad är det chefer behöver känna till i sitt jobb, sitt yrke. Ja, vi hittade ett antal områden som är viktiga att känna till i ledarpositionen. 7 områden. Och hur kan vi göra det då på ett sätt som både skapar, ger ny kunskap och är roligt? Jo, vi gjorde ett digitalt kunskapsspel. Så man satt runt runda bord, hade ett gratisverktyg helt enkelt, en quizverktyg. Och så tävlar man bordsvis, men med relevanta frågor som har med ditt yrke och din roll att göra. Och det blev ett fantastiskt engagemang där bland borden och timmarna bara försvann. Och här ser vi då slutbilden när det vinnande laget har vunnit med en utslagsfråga här. Och det skapar ju också någonting att det var flera sen som gick hem till sin arbetsplats och funderade på, men okej, hur kan jag göra för att göra det här mer interaktivt, mer roligt med teknikens hjälp? Så det är några saker som vi har gjort här i närtid och inne i vår organisation. Men när vi jobbar i vardagen så behöver vi också bra verktyg och vi har bra verktyg inom Helsingborgs stad. Men det var några saker som vi funderade över. Hur kan man få överblick av saker enkelt och fint där? Excel och Word och PowerPoint i all ära, men vad finns det för någonting? Ja, men Trello är ju ett verktyg som säkert många av er här känner till. Vi testade att använda det på några arbetsplatser. Det funkar ganska bra för att få överblick som ett komplement till våra andra system och verktyg. Men sen var det en av dem som funderade på, okej, vi måste få igång det här. Ska vi inte starta en tävling? Ni som inte har sett Trello så ser det ut så här. Egentligen en digital anslagstavla kort summerat. Men tänkte de, okej, vad kan vi göra nu för att få igång det här? Att få alla kollegor att börja arbeta med detta? Ja, de utlyste en tävling om att odla mustasch. Nej, ni som känner igen det här, i november så finns det en kampanj som heter Movember, det vill säga alltså till förmån för prostatacancer. Så är det en kampanjmånad där många sätter på sig en mustasch. Så de tog lite rygg på det här och införde Trelloari utifrån februari. Så de hade en månad där de tänkte, okej, hur kan vi boosta att vi använder, testar, provar ett nytt verktyg som ett komplement. Och till och med så att de hade en liten diplomutdelning där också i slutet. Månadens medarbetare som hade testat någonting nytt i detta. Det är små saker men som ändå gör att man tar ett kliv längre i att ta vara på möjligheterna. En annan person som testar och vågar och är modig är vår statsdirektör.
Det här är Palle Lundberg på Instagram. Palle Lundberg startade och använde Helsingborgs stads medarbetarkonto. Det ambulerar runt så många medarbetare som använt det här kontot. Men en vecka så var det Palle Lundbergs tur. Och han gick all in och använde det här fullt ut och bjöd på sig själv. Och man kan också se det här till och med. Hur gör jag för att jobba med en så cool chef? Så naturligtvis så händer det många saker runt omkring här. Åh, är det någon som vågar göra det där när alla ser på? Men Palle tog också det här vidare och funderade på okej, om Instagram, om jag kan få sånt här genomslag, hur kan jag fundera på det här och göra mer utav det? Som i många företag och organisationer så finns det ju ett intranät, men vad är egentligen internt och externt idag? Det har funnits då nyhetsbrev på det här intranätet, men varför inte lägga det öppet så att alla kan läsa? Och i en version av det så summeras nu statsdirektörens månad så att säga från hans privata Instagramkonto, men som också summeras nu på helsingborg2035.se där han då beskriver en månads arbete utifrån en statsdirektörs perspektiv. Här kan man se lite mer av hur han lägger ut. Och det här kanske inte är den vanliga bilden av en högsta chefen i en organisation. Men så det här är ju också ett sätt att verkligen testa sig fram kring hur når jag ut? Hur kommunicerar jag idag och på väg in mot framtiden? Så gå gärna in och titta på Palle Lundbergs Instagramkonto om ni är nyfikna. Och som jag nämnde innan, helsingborg2035.se, där sammanför vi och berättar vad gör vi för någonting i visionens riktning som faktiskt är konkret idag. Och det gäller både till exempel visionsfonden, interna historier, exempel på vad vi gör och i det här fallet också statsdirektörens månadssummering. Jag håller där. För nu. Så är ni nyfikna och vill veta mer så kan ni jättegärna höra av er till mig eller någon annan som jobbar med de här visionsfrågorna också. Tack Linda. Instagrammar ni? Hur många Instagrammar? Wow, gött. Vi tänkte plocka fram ett litet sånt som heter Människan först nu med Kajsa Hartig. Hon är verksamhetsutvecklare på det digitala området för Nordiska museet. Och jag lärde mig nu att det är det enda museet i Sverige som har en digital avdelning. Där blev jag lite paff. Det är ändå 2016 nu runt hörnan där. Kajsa, take it away. Tack. Hej. Jättekul att vara här. Jag tycker det är ett fantastiskt tema att prova på och experimentera. För det är en av mina favoritsysselsättningar. Jag kommer alltså från Nordiska museet som ligger på Djurgården i Stockholm. Det är det här stora museet som ligger framför Vasamuseet brukar jag säga. Det är turisterna som ska till Vasa. Jag har egentligen en titel som heter digital navigatör. Det var Britt Stakston som många av er känner. Eller känner till i alla fall, som sa för en sådär 5-6 år sedan att varje museum borde ha en digital navigatör. Men det menade hon. Någon som håller koll på frågorna, omvärldsbevakar och så vidare. Och vårt museum tog fasta på det, så då fick jag den titeln. Och jag är inte chef för vår nya medieavdelning, utan det är Sven Rensog. Och sen har jag då två kollegor till som jobbar med produktion inom området. Så att vi är en liten avdelning, men vi har trots allt en avdelning som jobbar med frågorna. Men som ni ser på den här sliden så har jag skrivit från digital navigatör till verksamhetsutvecklare. Jag vill hellre kalla mig själv för verksamhetsutvecklare idag för att jag jobbar dels för att flytta fokus från digitalt och teknik och just för att det handlar mer om människan och om organisationen. Och det är mycket det som jag jobbar med idag. Digitalt i sig är ju ingenting nytt för museer eller kulturarvssektorn eller för någon annan. Vi har jobbat med det väldigt länge. Jag har kollegor som har jobbat sedan 70-talet med att skapa databaser, samla information och hantera information vid museer. Men det är de senaste 5, 6, 7, 8 åren som museisektorn har fått ta ställning till att titta på nya arbetssätt och metoder. Mindset gillar jag, är ett bra ord, men är det tankesätt som vi ska översätta det till svenska med.
nämligen det sociala digitala som har förändrat hur vi jobbar med de här verktygen. Och det handlar ju om att det är en digital publik som vi ska möta, ett digitaliserat samhälle. De här frågorna dök upp som sagt för ganska länge sedan på Nordiska museet, redan cirka 2010. Och det roliga är att vi har bland annat jobbat med Lennart Gullbrandsson och pratat om Creative Commons-frågor för en sådär 5-6 år sedan redan. Så att vi har gått och grunnat på de här frågorna, vi har diskuterat och vi har jobbat hårt på det. Men 2010 så fick vi en strategi för nya medier för att hitta en riktning i hur vi ska jobba med de här frågorna. Hur ska vi möta det digitala samhället, den digitala publiken? Och vi fick som sagt då en avdelning med samma namn, Nya medier, som har jobbat och verkat sedan dess. Och vad har vi gjort då, som har vi åstadkommit som jag kan faktiskt vara nöjd med, som jag tycker att det här är jättebra? Att det faktum att vi har faktiskt funnits i 5 år. Vi har faktiskt jobbat med frågorna så pass länge. Vi har kunnat diskutera, vi har resurser, vi har mandat, vi har budget. Personal som får ägna tid åt att omvärldsbevaka, experimentera, prova på. Att ha då en katalysator i organisationen som driver frågorna har varit väldigt bra. För nu har utvecklingen gått så pass framåt att jag har kollegor som tar egna initiativ. Pedagoger som kommer till mig och säger att ja, men vi skulle vilja testa Instagram när vi tar emot en gymnasieklass till exempel. Och då behöver jag ha den flexibiliteten. Men då släpper jag det jag gör och så går jag och hjälper den här pedagogen och så testar vi och kör. Och när de känner att ja, men det här gick ju jättebra, de fick direkt respons från gymnasieeleverna och det funkar i linje med deras verksamhet, så har de utifrån egen erfarenhet sett att ja, men det funkar, det här kan vi göra. Och då går de hem till sig sen och grunnar vidare, hur kan vi ta nästa steg med digitala verktyg i vår verksamhet. Så det är lite av min roll, att vara en facilitator, som jag skulle säga på engelska. Vi har gjort mycket, mycket mer förstås. Vi har påbörjat samarbete med Wikipedia. Vi började göra det redan för 5-6 år sedan, men vi behöver jobba ännu mer med att använda den arenan för att nå ut också. Vara öppna. Creative Commons, som sagt, kulturarvsinstitutioner har ju samlingar med massa fantastiskt material. Men när de tillkom så hade ingen riktigt tanken på dels att internet skulle komma. Nordiska museet grundades 1873, så att det här är, vi har gamla samlingar. Och sen att de ska kunna återanvändas. Så det är också någonting vi kämpar med, att försöka få ut vårt material öppet och fritt som möjligt. Så den här resan som vi har tagit under 5 åren är egentligen att gå från att vara ett museum som använder digitala verktyg. Men alla har haft datorer och börjat använda smartphones och vi har en infrastruktur med databaser och så vidare. Till att anamma det sociala digitala, hantera de här arenorna där publiken finns, vara transparenta, ha dialog och delaktighet i fokus. Jag tyckte det var väldigt roligt att höra tidigare presentationer när man faktiskt... Man kan ta och sätta sig på en buss till Ullared och göra lite annorlunda och inte vara så rädd för att prova på nytt. Men framförallt vara öppna med det arbete vi gör. Och vi finns på många sociala medier. Facebook, Twitter, Instagram och så vidare. Det här är ett konstant experimenterande skulle jag vilja säga. För att vi lär oss hela tiden, vad tycker vår publik om? Vad vill de ha? De säger till. Vi har bjudit in bloggare till museet som kommer och tittar på våra samlingar och kommenterar och diskuterar med oss. Och det är jättebra. Men vi behöver gå till någonting som heter postdigitalt. Inom museibranschen så pratar man nu om det postdigitala museet. Och med det så menas då inte att vi inte längre jobbar med digitalt, utan tvärtom att det här är helt integrerat i organisationen. Vi är inte där än, men jag hoppas att vi kommer dit inom de närmsta åren i alla fall. Vi märker att utvecklingen går åt rätt håll, men det tar tid att ändra på befintliga arbetssätt. Men det jag har lärt mig av de här 5 åren också är att, som sagt, det handlar om teknik, men jag jobbar allt mindre med teknik, produktion, faktiska redskap, utan jag fokuserar väldigt mycket mer på människan som ska börja använda, på målgrupperna, hur ska vi nå ut, hur gör vi det här relevant? Och på medarbetarna. Jag har
en kollega som jag brukar alltid ta med på en bild. Lena heter hon, Lena Kjettström-Hök. Hon är etnolog. Hon brukar alltid sitta i tv-soffan och svara på frågor om jul och påsk och Halloween och allt möjligt. Väldigt efterfrågad, men hon har aldrig suttit själv och pratat direkt med publiken. Så att vi har provat några gånger att hon fick sitta vid Twitter och svara på frågor. Vi har inte haft tid, för tid är någonting som gäller även för våra kollegor. Att göra de här nya insatserna. Men det är ändå jag märkte på henne att just när den här direktkontakten med publiken var fantastiskt bra. Hon kunde direkt hon fick ny information till sin egen forskning och ställde frågor tillbaka till publiken. Och det här är någonting som vi hemskt gärna skulle vilja fortsätta med och göra mer av. Så det handlar som sagt om mindset. Jag vill att kollegorna ska själva tänka in digitala verktyg och redskap och experimentera och känna att det här är inte svårt. Och i sin tur att avdelningschefer också säger att det här är ingenting som kostar en väldig massa, utan att det här kan vi prova på och testa i liten skala. Så jag vill att digitalt ska vara inte ett extra, ett litet stöd till verksamheten, utan det ska vara integrerat i hela verksamheten för att vi ska nå det här postdigitala museet. Så mina avslutande tankar här kring temat att prova på och experimentera är att för att komma framåt på den digitala arenan, att tänka innovativt och med innovativt tänka småskaligt, det ska inte kosta så mycket, men faktiskt ha högt i tak och låta, kommer det goda idéer från verksamheten så måste man vara beredd att lyssna och lyfta in det. Omvärldsbevaka kontinuerligt, det är jätteviktigt. Lyssna vad andra branscher gör, vad andra sektorer gör. Det har varit väldigt viktigt för oss också. Experimentera som sagt, det är helt klart en väg framåt. Bygga prototyper och testa med lite papper, klister och så vidare, sax och penna. Det gör vi i allt för liten skala, men det skulle jag hemskt gärna vilja att vi gör mer av. Högt i tak, absolut. Kommer någon med en galen idé, testa, prova. Alltså, återigen bussen till Ullared, jag tycker den är helt underbart som exempel på. Ja, men varför inte, vi provar. Flexibilitet och snabbhet, som sagt, att jag måste vara beredd att slänga mina arbetsuppgifter åt sidan och göra någonting helt, ändra inriktning just för några dagar framöver för att det kommer upp en idé som vi vill prova på. Sociala medier rekommenderar jag helt klart att alla borde testa. Det är ett sätt att, jag skulle vilja säga också, stresstesta organisationen. Lansera en sociala mediekampanj så stresstestar man organisationen på det digitala området ganska snabbt. För då krävs allt det här. Högt i tak, flexibilitet, snabbhet och så vidare. Och att knyta kontakter, kollegor sinsemellan. Inte ha långbänkar. Det är framförallt en ledningsfråga. Jätteviktigt. Man kan jobba nerifrån ett tag. Många väldigt goda idéer kommer nerifrån, men ledningen måste stödja det här. Stöd, mandat och tid, personalresurser, change agent, katalysator, och det är lite grann vår nya medieavdelning, är en slags katalysator i vår organisation för att vi ska nå framåt på det digitala området. Med digitalt så finns det möjlighet att mäta framgångar. Vi kan sätta siffror på allt vi gör. Gör vi någonting så kan vi se, ger det utslag i sociala medier till exempel. Vi får siffror på det, får vi trafik till webbplatsen. Det blir väldigt tydligt. Och rapportera det så att ni också får stöd från ledningen. Och sen till sist, bygg vidare på det. Tack. Tack Kajsa. Vi har inte så mycket tid kvar för frågor. Jag tänkte här, är det någonting på Twitter? Är det någon som hänger där? Eller är det någon i rummet som vill ta en fråga innan vi bryter för lunch? Om det inte är någon i rummet så tar jag en Twitterfråga. Hur ser det postdigitala museet ut? Man inte, kanske inte behöver någon digital avdelning, utan man faktiskt har den här kompetensen. Den ska absolut finnas i ledningen. Ledningen ska ha det här i ryggmärgen. Det ska vara som vilka verktyg som helst. Men det kräver också då att man har gjort hela den här resan, att man har ändrat mindset så att man släpper de gamla strukturerna och arbetssätten. Det här påverkar till exempel museer väldigt mycket vad gäller hur vi samlar in och bygger upp våra samlingar. Här måste vi släppa, börja om nästan från grunden och tänka nytt. Och det ska vara som sagt i ryggmärgen. Det ska inte finnas några digitala navigatörer utan. Det kan väl gå så långt. Jag var i Amsterdam på konferens i helgen och träffade en kvinna som hade byggt 3 museer förra året. Alla på internet.
Det ena handlar om alla konstverken som är stulna i världen där hon har lagt upp de bilderna, så du kan faktiskt gå runt och se dem. Men du kan också rapportera om det är någonting du känner tillbaka, så har du kontaktat Interpol på en gång. Så det ska du inte... Och vad man bygger upp nu är konstverk från Mosul. Allt som talibanerna har förstört håller man på att bygga upp i virtual reality nu. Så det finns museet. Om någon vill ha länkar till det så kan ni komma till mig efteråt. Så nu kan vi faktiskt se de konstverk som har förstört. Så i framtiden så kanske vi inte ska ha ett fysiskt museum. Mm. Vi kan sitta hemma. För det är långt i Stockholm om man bor i Skåne ibland, måste jag säga. Mm. Tack, vi ska bryta för lunch nu, va? Och så är vi tillbaka om en timme och prata med varandra, för att jag misstänker att det finns jättemycket spännande människor i det här rummet. Om 90 minuter är det så långt på lunchen, men då har du jättemycket tid att prata med varandra. Och vi finns här.